Lars-Olden Larsen, du var avgörande i dagens match mot Djurgården med matchens enda mål. Ja. Vad är känslan efter den här matchen? Nej, det är lite lättelse och lite frustration som får komma ut. Det har varit ett tufft år. Kom från Ryssland och fick en bra chans i Häcken, men har varit lite skadet det året här. Så jag hoppas resten av säsongen kan vara lite som idag, att jag får visa mig fram. Och det gjorde du verkligen. Ja. Innan målet så hade du dessutom 200% lägen, ja, med ett friläge och en touch precis framför mål. Så tredje gången gilt. Hur viktigt var det att den satt till slut? Nej, alltså ja, man tänker ju sina tankar när man missar de två lägena. Så ja, men det är lite mental styrka att komma tillbaka och skåra mål, så ska jag inte skryta på mig själv att det var mitt mål. Det var ju en jättefin passning av Ibrahim och Jeremejev tar många uppmärksamheten i boxen, så men ja, det var jätteskön känsla. Kan du beskriva målet? Ja, nej alltså jag kommer på bakre stolpe, jag ser att Ibrahim kanske får gjort ett inlägg, så då sa jag till mig själv innan matchen jag ska i alla fall vara där. Det händer idag och det var jag, och så fick jag satt den in och firat tillsammans med laget. Sen var ni starkt tillbaka pressade i andra halvlek. Ja. Hur var det att spela de sista minuterna, framförallt se de sista minuterna från, ja, från sidan av plan? Nej, alltså man är ju mer nervös när man sitter på bänken. Men nej, jag tycker vi står emot bra. Vi har kämpebra försvarsspelare och de som kommer in gör en bra jobb. Och Pettan är ju enorm nok en gång. Så man ja, hoppas vi kan bara köra på från den här matchen. Segern tar ju upp till serieledning nu i Allsvenskan med 5 omgångar kvar. Hur, ja, viktig var den här segern? Nej, alltså det är ju lite sån 6-poängsmatch, men man tänker ju redo nästa match allerede nå, så jag tänker vi ska bara fortsätta som vi har gjort, spela Häcken fotboll och tänka nästa match. Vi har ju ledat serien länge, så det må ju vara något vi är vana med. Samtidigt gör ni ju det nu med som sagt 5 matcher kvar. Börjar man känna någon guldvittring då? Vad ska man säga? Alltså självklart gör man det. Så man får träna varje dag, fortsätta som vi har gjort. Och så får vi se vad som händer. Dessutom så var det också ytterligare en match mot Varberg. 500 borta supportrar och nu Stockholm betydligt längre, ja, resa, en bit över 200. Mm. Hur tycker du att stödet har utvecklats över året och hur tycker du att det är nu? Nej, alltså jag har varit lite på läktaren i år när jag blev skadad och blivit känt med många supportrar. Så jag tycker det är en jättefin klubb och det går riktigt vägen med många fler supportrar. Så att se bortesektionen helt full idag, det varmer ett Häcken hjärte. Så jag tycker de ska komma på varje match nu, få med sina barn och sina kärster eller flickvänner som man säger. Så blir det en bra slut på säsongen. Lars-Olden Larsen, tack så hemskt mycket och så tack lycka till de sista omgångarna. Yes.